Erik Landeman. Nummer 8, Big Stenberg Eriksson. Nummer 9, Henrik Persson. Nummer 10, Isak Ström. Nummer 15, Green Rundskandal. Nummer 17, Hannes Westberg. Nummer 18, Stefan Pesic. Nummer 19, Pelle Danielsson. Thank you.
er som skal komme. Yeah.
varning på nummer 17.
Kom igen nu, försvar dig. Jag får skjuta bort det här till dag. Utanför nu, så det är, ja. Bra Staffan! Bra Valle! Alltså vilken barn. Thank you.
puta bort folk på fonden.
Det är typ som att man är så slarvig att man måste hoppa och ta en boll som är här. Ja. Då är man nervös. Så, jag kan ta den! Oh! Thank you.
Ta timeouten. Vi hade tre, så nu har det bara ett. Det är bara väldigt mycket. Vi har bakåt nu! Ja, sorry.